Nu filmar jag. Oj då. Hej igen. Eller ja. Vi hann ju aldrig första. Det är klart. Och det är ganska kallt. Vägen till mig. Vi just varit... Och jag Vi just varit här är syret. Och vi har just varit hemma som och jag och Ja, vi var... Ja, vi var skrev Emma. Hon var och vi gick så här, sen då vi bara banka, hon bara nej, så började det flämna, sen gick vi in i hennes hus, sen då skrämde vi hon igen, hon bara ha. Nej, hon var jätterädd. Jag var jätterädd igen. Men sen då skulle vi gå ut och då har hon så här fönster ut mot vägen, då såg vi så här att jag gick själv, sen kom Elin och vinkade till hon. För Elin trodde att hon vinkade till Elin och inte till mig. Alltså jag såg hon så här i spegeln och så vinkade jag till dem och så vinkade hon till en och så började jag banka på fönstret och jag trodde att hon skulle bli rädd. Och så började hon bara skratta och så började jag bara skratta och sen så gick vi hit och nu står vi här och nu ska vi dra till mig. Så det är klart filmen. Kan jag väl inte se klart? Nej. Jag tänkte bara Det är hit. vi hoppar i vattentävla. Ja, men nu ska vi gympa vidare. Hejdå! Hejdå!